Ja, oron fortsätter att tynga börshumöret. Skistar rapporterar. Bokningsläget krymper lite men vd optimistisk. Och så är det en stor centralbanksdag. Varmt välkomna till Börsfrukost. Torsdag den 18 december står det i kalendern. Terminen pekar mot en försiktig sidledes börs. Det har varit oroligt i Asien efter oro på Wall Street igår, Martin Blomgren. Oracle igen då, som är posterboy för de här lånefinansierade investeringarna i datacenter. Man tittar mycket på hur deras CDS, alltså för en känsla för humöret för de här bolagen som då lånar till att investera i AI-datacenter. Och det skapar lite oro då, för att det var då en aktör som sägs det ville dra sig ur finansieringen, som heter Blue Owl. Så det skapar ny oro. Förnyad oro. Däremot har Skistar rapporterat och det var väl inte så oroligt, snarare i linje med vad vi hade förväntat oss, och på det stora hela en stark rapport. Roligt att ha dig här, Stefan Sjöstrand. Tack så mycket. Vad säger du om min sammanfattning? Det är en stabil rapport. Det är ju ett av våra minsta kvartal såklart. Så det som många, du själv pratar om, är just bokningsläget. Hur ser det ut inför kommande vinter? Och det är väldigt stabilt. Vi hade ju en ganska kraftig uppryckning för några år sedan. Så om det rör sig mellan nollan, lite upp, lite ner, så är det väldigt tryggt för oss och väldigt stabilt. Och just nu fokuserar vi väldigt mycket på våra julankomster som kommer på lördag. Och sen är det såklart bokningsläget fram till sportloven som är jätteviktiga och vårt andra viktigaste kvartal. Och där har vi en viss uppgång och vi ser också en kraftig ökning, eller kraftig, men en ökning av våra internationella gäster, vilket också är väldigt viktigt för oss. Det är väldigt grått här i Stockholm. Jag undrar hur liksom regnrusket och det trista vädret här påverkar psykologin och skidåkningsviljan. Det är klart, hade det snöat i Stockholm så hade det varit lite mer positivt, att man får kanske lite mer julkänsla, lite mer, vad ska man säga, att man blir lite mer sugen på att ta sig norrut. Men under klackarna. Exakt, men samtidigt så kan det ju också vara, som vi pratade om innan, att man längtar sig bort till den där snön som vi faktiskt erbjuder. Några tankar ifrån dig? Ja, men det ser ju väldigt stabilt ut med bokningsläget, och det är väl 2% plus som jag förstod det fram till sportloven, och sen så på hela säsongen är det lite under förra året. Så att, mitt frågetecken är väl egentligen då hur senare delen av säsongen räknar ni med att kunna ta igen det totalt då, eftersom kunderna väl bokar senare, som jag förstår det på det. Vi valde ju att ändra vår marknadsföringsstrategi inför det här året och förändra sättet som vi jobbar, för att vi har sett just konsumentbeteendet till det har förändrats. Så vi har ju ändrat strategin, vi jobbar mycket närmre, och det gör också att den här tidiga påsken som vi gör i år, den är väldigt gynnsam för oss. Så kalendern talar också till vår fördel, och så vi känner oss trygga. Vi känner oss ganska säkra på att vi kommer få en bättre andra del av säsongen, om man kallar den andra del. Så en stabil rapport, ett stabilt bokningsläge, och också trygga i att vi kommer att fylla resten av säsongen. Ja. Vi kommer att snacka med Skistar alldeles strax. Jag vill bara dra några andra börsnyheter för er från morgonens ganska tunna nyhetsskörd. En sån var att Donald Trump höll ett tal till nationen där han prisade sina egna insatser och lovade 1,5 miljon militärer, $1,776 var. Det här är förstås USAs grundande. Det handlar om, räcker till knappt 2 Epic Passes i Vail-anläggningarna borta i USA. Exakt. Jag skulle vilja säga att alla som kommer till Sverige och åker i Sverige kan ju se hur förmånligt det är att köpa skipass i Sverige jämfört med USA. USAs president uttryckte också sin preferens för låga räntor. Vi får lägre räntor i Storbritannien idag sannolikt. Storbritannien är en av många centralbanker som tillkännager sina besked. ECB, Norges bank, Tjeckien och Svenska Riksbanken också. Där väntar vi oss ingen förändring förstås, Martin. Nej, 1,75 lär det ligga kvar på. Det är väl vad alla tror, och så kommer det nog att bli. Och det som vanligt blir det väl då fokus på om man antyder någonting framåt. Men de flesta tror väl att det är slutsänkt nu.
att det kommer att ligga kvar här ganska länge. Mycket fokus på makro i övrigt. Vi får amerikansk KPI i eftermiddag. I Sverige ökar hushållens likvida sparande med 30 miljarder kronor under Q3, där rapporterar SCB. Lite tråkig makrosiffra som vi inte brukar snacka om i börssammanhang, men jag tänker mig att dels räntan och dels hushållens försiktighet och sparande är någonting för dig. En kort reflektion. Nej, men att räntan har sänkts över tid här nu är väldigt positivt för oss på Skistar, för vi ser ju att hushållens köpkraft ökar, så det är ju väldigt bra. Vi ser att inflationen har stabiliserats, vilket också är bra för hushållen, att man kan planera mer. Samtidigt så finns det ju en avvaktande, en försiktighet, för hushållen är lite rädda för om det ska komma en elprischock till exempel igen eller något annat. Och det är det vi ser i vårt bokningsmönster som vi pratade om, att man är lite mer avvaktande och ligger lite närmre sin avresa till exempel i bokning. Intressant, kortare bokningscykler. Alltså, klockan har slagit 9. Vi ska ta en titt på Stockholmsbörsen där de flesta av storbolagen är på rött, ser ni uppe till höger. Jag noterar att Skistar får ett frostigt bemötande ner 3,8% i den tidiga handeln på den här rapporten. Jag undrar om 2% nedgång i bokningsläget är boven i dramat här. Jag vill nämna Balco som är dagens vinnare, upp 7,7% efter den största borden i bolagets historia. En liten originell och annorlunda typ av balkonger, Martin. Ja, det var som jag förstod det kryssningsfartyg. Det här är ett bolag som har haft det ganska tufft på börsen och det är väl lite kopplat till det här att man är försiktig med vad man lägger pengarna på, och så bostadsrättsföreningar har väl inte investerat så mycket i balkonger på sista tiden. Jag vet faktiskt inte hur stort kryssningssegmentet är för dem, men ja, kul för dem, aktieägarna. 3 nya kryssningsfartyg av varvet Meyer Werf, 200 miljoner kronor i ordervärde. Också en väldigt pressad aktie förstås som hämtar sig. Kan notera Evolution och Hemnet Group som båda handlas ner nästan 3%, och det här följer rekommendationer. Barclays ut och sänker Evolution, en hårt pressad aktie. Hemnet Fick en rejäl kapning av riktkursen från Nordea, var det va? Om inte så fel. Från 200 till 121 kronor. Det är inte så många som ligger på sälj där, även om många har varit försiktiga. 2 av 12 firmor ligger på och har säljanalys. Det kom en ny betalmodell nyligen. Sälj först, betala sen, som fick aktien pickna till lite. Så att, ja, det blir intressant att se om man kan få tag i den analysen, vad det är de tror ska sänka dem så mycket. Hemnet är ju en ganska pressad aktie på sista tiden som ni såg. Vi kan ta en titt på Balco innan vi går vidare också. Det har ju varit ett horribelt år. Återigen, kanske på grund av konsumenterna förstås. Någonting annat du fastnar på? Vi noterar en order från Skanska som inte påverkar börskursen. Munters är upp 1,7% trots en försiktig analys från Pareto, och Skistars nedgång accentueras till drygt 4%. Vill du lugna marknaden eller nyansera? Vi pratade om att bokningsläget backar från väldigt höga nivåer. Är det värt att ha i åtanke här, tycker du? Nej, jag tycker tvärtom att man ska känna stabilitet och lugn. Jag känner mig jättetrygg inför den här säsongen. Vi har en otroligt gynnsam kalender under jul, nyår, och det är ju helt fullt på våra destinationer, vilket är, eller nästan helt fullt ska man ju säga, för det finns ju alltid några boenden att få tag på, men det känns ju väldigt bra. Vi får ju en vecka 2 dessutom som är en extra vecka som blir väldigt, väldigt gynnsam för oss också jämfört med i fjol till exempel. Så vi har 3 fulla veckor, vilket är jättebra. Så därför den här inledningen på säsongen kommer bli knallhard, som man säger i Norge, och sen sportloven är alltid fulla, så det känns jättebra. Så hur marknaden reagerar, det kommenterar inte jag, utan jag är stolt över att kunna jobba med bolaget och prestera ett bra resultat där. Jag nämnde att vi ska prata om att vi får massa centralbanksbesked idag. Vi kan ta en titt på dollar SEK som ligger kvar på en svag dollar, en stark krona. För dig är väl eurokursen möjligen mer intressant. Många danska gäster har ni pratat om. Hur viktig är valutan, eller vilken är drivkraften för utländska besökare? Drivkraften för den utländska gästen är framförallt att det är nummer 1, det är familjevänligt, och vi kan erbjuda en familjevänlig produkt. Det andra är att den är snösäker, och det kan vi också erbjuda eftersom vi investerar väldigt mycket i vatten, i dammar, i ledningar och i snösystem. Och det är ju såklart viktigt för den internationella gästen, för vi har lite lägre backar än vad man har om man ska åka söderut till Alperna. Idag måste du upp på 2-3 tusen meters höjd för att kunna få snö i Alperna.
Och då blir det väldigt branta backar och det vill inte den internationella gästen ha. Framförallt inte britter och danskar. Eftersom de inte åker lika bra skidor som Martin Blomgren. Vill du flika in någon annan? Ja, men jag läste igenom rapporten lite hastigt här och jag noterar att sportbutiker är något som driver tillväxt i det här kvartalet. Det är ett litet kvartal, förberedelsekvartal, men ändå. Är det kopplat till ett eget klädproduktmärke eller hur ska man... Ja, jag är väldigt glad att du nämner det, för det är någonting som vi kanske pratar alldeles för lite om egentligen när det gäller vår verksamhet. Vi har ju en retailverksamhet som har haft en kraftig tillväxt och på 5 år, eller de senaste 5 åren, har den vuxit från 300 miljoner till nästan 800 miljoner i omsättning och Equip då, som är vårt varumärke, växer ju väldigt, väldigt fint och något högre då än resten. Så att vi har en väldigt bra distribution på våra destinationer, men vi säljer också väldigt mycket online. Och till skillnad från andra aktörer i sportbranschen så tar vi faktiskt marknadsandelar inom det här segmentet. Kan ni använda det som någon slags temperaturmätare på hur konsumenten mår, eller är det mer att ni tar andelar då på en marknad som är tuff? Nej, men det som är intressant är ju att Equip är ju ett klädmärke för de många. En prisnivå som ligger under till exempel märken som Revolution Race eller märken som andra Peak Performance ligger 30% under de märkena och till lika kvalitet. Och det gör ju också att vi får en väldigt stark tillväxt i det segmentet. Vi ser att konsumenten väljer den produkten. Vi ska ta en titt på pianot som vi återkommer till i Börsfrukostsändningarna. Den här bilden vill jag återkomma till alldeles strax. Men här ser vi storbolagen på Stockholmsbörsen, hur de rör sig idag. Jag vill notera att Equip-konkurrenten Hennes & Mauritz toppar storbolagslistan längst till vänster, den blåa uppgången på 1,6%. Jag noterade en slopad säljrekommendation i nyhetsflödet den här morgonen. Kanske gynnade H&M lite grann. Längst till höger ser ni Evolution som handlas ner 2,4% förstås efter sänkta rekommendationer från brittiska Barclays. Nu, kära tittare, växlar vi vidare till bilden ni tittade på nyss. Vi brukar nämligen prata om att aktier är en vintersport. Skidåkning är ju definitivt en vintersport. Men Martin, du har tittat på historiken för Skistar-aktier. Ja, men jag tycker det är lite intressant, och apropå att den är ner lite idag då. December brukar vara en lite svagare månad. Delvis för att utdelningen går då, så att den måste man ju ta med i beaktande. Så det här är väl 30 år tillbaka snittet per månad. Och då kan man säga en ganska tydlig trend att man under hösten så strömmar köparna till, vilket väl kan bero delvis på den här aktieägarrabatten som man har då när man är i anläggningarna. Och sen så är det lite mer upp och ner resten av säsongen. Så att, lite kuriosa, men ett kul mönster som tenderar att upprepa sig. Inte varje år, men i snitt. Vill du reflektera över det här? Jag vet att aktiekurskommentarer inte är din favoritgren. Nej, men jag är ju stolt över aktiens utveckling. Vi har ju, igår så fick vi ett trevligt meddelande från Nasdaq att vi kliver in på A-listan från och med den 2 januari. Det är ju såklart oerhört glädjande och någonting vi är väldigt stolta över. Så att bolagets värde har ju ökat ifrån 6 till 13 miljarder på de här senaste 5 åren och det känns ju väldigt, väldigt trevligt. Sista frågan innan vi tackar för oss. Livskortspriser är en återkommande spänd fråga förstås. Vi inflationsspanar mycket i studion. Hur ser det ut just nu? Vi erbjuder ju fjällvärldens dels mest prisvärda skipass. Det visar ju den här nya prisundersökningen ifrån Semla där Sälen 1, Åre 2 och Vemdalen 3 på fjällvärldens mest prisvärda skipass. Och pratar vi om prismässigt så är jag också väldigt stolt över att Skistar har lyssnat på konsumenten och vi har ju därför infört fjällvärldens billigaste skipass också. Så då kan man åka till Klövsjö Storhångna, få 21 pister eller 17 liftar, eller kan man åka till Högfjället i Sälen och betala 295 kronor per dag för att få åka skidor. Låter prisvärt. Stort tack för att du kom hit. Stort tack Martin Blomgren. Vi ska avsluta Börsfrukost alldeles strax. Notera bara att Skistar nu är ner 2,45%, 2,45%. Balco förblir dagens vinnare upp 6,5%, medan Evolution och Hemnet pressas. Vi ses igen 11.45 i Börslunch och förstås när du vill på efn.se och i appen. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.